Året är 1770. Karin är bara 15 år, men en väldigt handlingskraftig och omtyckt piga i den lebelska köpmangården. Varje dag är ett slitgöra, men Karin fortsätter drömma om den stora världen utanför. I den vackra trähusmiljön i Kristinestad finns förutom själva gården också ett saltmagasin. Gården är unik i sig. Det finns en ståtlig barocksal med takmålningar och de vävda tapeterna har alla olika mönster. Karin tycker att det är fantastiskt vackert. En stapelstad eller förrådsstad var en stad i Sverige som hade stapelrätt. Från tidigt 1800-tal används ordet som en benämning på en stad där fartyg från utlandet kunde tullklarera sin last. Städer som saknade den här rättigheten kallades istället för uppstäder. Uppstäder fick inte handla direkt med utlandet utan seglade sina varor till en stapelstad. Med 1765 års riksdagsbeslut fick Björneborg, Vasa, Gamla Karleby och Uleåborg aktiv stapelrätt. Borgarskapet i de övriga österbottniska städerna fick också rätt till utrikesseglation, men de måste vid in- och utresa besöka tullkamrarna i någon av stapelstäderna. Stegvis beviljade också övriga städer stapelrätt. Med rätten till utrikesseglation började också de österbottniska städernas 100-åriga storhetstid. En morgon väntar en överraskning i det stora köket på lebelska köpmangården. Karin möts av en glassmaskin. En ny manik som kommit till staden med skepp från utlandet. Ingen vet hur den ska användas, men Karin tar itu med det. Det ska bli glass åt husbonden. Karin skakar i händerna när hon börjar på. Och hon vet att det här är bara början på något stort. När städerna hade fått aktiv stapelrätt började handel och sjöfart blomstra på allvar. Exportvaror från inlandet, tjära, bäck, säd, smör, skinn, brädor och plankor bidrog till att skapa grunden för städernas rikedom. De viktigaste importvarorna var i sin tur salt, tobak och järn. Saltet som importerades har spelat en mycket viktig roll i samhällsutvecklingen. Tack vare saltets konserverande förmåga kunde maten förvaras på ett bra sätt och höjde levnadsstandarden för folket. Saltet var en mycket viktig handelsvara, inte bara i städerna utan också på landsbygden. Mäktiga handelshus och inflytelserika borgarfamiljer satte sin prägel på livet i städerna, på politiken och modet under 1700- och 1800-talet. Borgarfamiljernas hem präglades av influenser från kontinenten. Redaren beställde ofta hem olika varor för eget bruk med sina skepp. Det kunde vara allt från byggnadsmaterial, vin, tyger och porslinsserviser till kryddor, frukter och dyrbara tyger. Det var på det här sättet som många nya uppfinningar hittade vägen till de österbottniska hemmen. Familjerna ville också visa upp sitt välstånd, därför var representationsmiddagar vanliga. Det påstås att man, om man hade råd, kunde hyra exotiska frukter såsom en ananas till middagen för att imponera på sina gäster. Klädedräkterna kom också att inspireras av modet på kontinenten eller i Amerika. Eftersom våra österbottniska kuststäder var det första som fick ta del av varorna och glamouren som kom med skeppen från utlandet, var borgarståndet i kuststäderna ofta pionjärer för mycket av det som var nytt. Därför har till exempel Kristinestad ibland kallats Lilla Paris.